Det var som om de tog tag i mig och bara ryckte till i mig. Och jag fick en sån smäll i kroppen. Och sen efter det här då börjar man se vad som har hänt. På mitt flygplan så landstegsluckorna, dunk, slog ner av sig själv. Huven öppnade sig av sig själv. Sen vände jag mig om. Då kom en buss åkans där med en precis perforerad ruta. När jag kom in till divisionen i den här byggnaden. Och så tittade jag på gaveln på huset. Då var hela gaveln utdragen så här mycket. Man såg bara de här 8-tumsspiken. Det såg man in i huset. Då hade tryckvården slitit ut hela väggen. Den var manlig att flyga, så den var stor, rejäl och mycket motor. Nu kan jag ju jämföra dem med lite moderna flygplan som jag också haft förmånen att få flyga. Då är den ju lite tung och lite drög. Den tar lite tid på sig att göra rolla. Men jag skulle vilja säga så här, hade man säga, runt 650 km i timmen på låg höjd och tände EBK:na, men då fick man en riktig rejäl spark. För 51 år sedan såg den dagens ljus. Den råaste och mest brutala flygmaskin som det svenska flygvapnet har skådat. Det största svenska stridsplanet någonsin. Den kraftigaste motorn någonsin. Den kraftigaste kanonen någonsin. Och vi som har hört det, vi kan intyga att det också är det mest högljudda svenska stridsplanet någonsin. Den kom i flera olika varianter. Först Attackviggen för att anfalla markmål. Sen Havsspaningsviggen och Fotospaningsviggen för att kunna inhämta underrättelser. Och så småningom Jaktviggen för att kunna strida mot fientliga flygplan. Vi fick en bra grej från början. Alltså hade vi flugit och väl inflygna på Draken och man satte sig i en Jaktviggen, så kunde man alltså vara minst lika bra efter bara 4-5 flygpass i Jaktviggen och tänka rent operativt som man var i Draken efter ett antal år. Men sen blev det ju bara bättre och bättre och bättre då. Och målet med Viggen var detsamma som med Tunnan och Draken. Att Sverige skulle kunna hävda sig under kalla kriget. Och då var F-13 en idealisk plats att utgå från. I och med att platsen Norrköping ligger där den ligger. Med ett väldigt stort fönster mot Sovjetunionen på den tiden. Så var vi dagligen i krigsliknande situationer. Det var vår vardag. Så när det pep i personsökaren och man ingick i den incidentberedskapsroten som vi hade, det var alltid två som flög iväg. Då hade vi 2 timmar på oss till vi skulle lätta ifrån banan. Och jag som bodde någon mil utanför, jag skulle då först hoppa i bilen, ta mig till jobbet. Så skulle vi låsa upp på en helg exempelvis, en lördag eller söndag. Alla grindar, öppna upp allt och få fram flygplan. Vi skulle komma till ordersalen, ta ut vår utrustning. Vi skulle planera företaget. Ett nytt stridsfartyg över Östersjön. Och de har indikation på att den är ute och gör sin provtur just nu. Då ska vi 2 stycken, en SH och en SF, planera en rutt ut. Bedöma hur långt det är. Vilket område vi ska spana. Och sen genomföra det här. Det var en skarp verksamhet. Och den var påtaglig under kalla kriget. Ni hann alltid med det eller? Jajamensan. Vi var duktiga på det. Man kunde ju faktiskt använda incidentberedskapen till mer än att just underrättsinhämtning. Som till exempel så har vi ju varit med när vi letade pistolen efter Olof Palmes skjutning. Då använde man ju spaning för att fotografera hustak i Stockholm för att leta vapen. För man trodde att han hade kastat upp den någonstans och gömt den.
Så man visste aldrig vad man blev utsatt för. Och det var en rejäl spänning när man steg in på divisionen och man mötte sin divisionschef där. För han kom alltid och höll i verksamheten. Då var det väldigt spännande. Vad ska vi göra idag? Johan Medin och Jerry Posett tillhörde F-13 under kalla krigets slutfas. Johan var spaningspilot och höll ofta till på låg höjd i hög fart med uppdrag att spana på och fotografera farkoster från främmande makt. Ofta flög han inte högre än 20 meter över havet när han gjorde det. Jerry var jaktpilot och hade som uppgift att freda Sveriges gränser och svara på eventuella hot från främmande maktsplan. Östersjön var ju en häxkittel där både NATO och Warszawapakten höll till. Jerry var faktiskt med om ett uppdrag där Sovjet så småningom erkände att man hade kränkt svenskt territorium. Och det hörde inte till vanligheterna. Men å andra sidan, de som kränkte mest var ju faktiskt NATO. Jag vet inte om många av de här killarna som råkade komma in och flyga i Östersjön trodde väl att alla var med i NATO i princip. Och vi åker vad vi vill kanske. Men man hade lite grann en känslan ibland. Va? Det var ju många gånger en gina där nere i Sveriges sydöstra hörn, så att säga, nedanför Blekinge. Där gina man över svenskt territorialvatten många gånger när man skulle in i Östersjön. Hur tänkte ni som piloter kring det där då? Att, jag menar, Sovjet och Warszawapakten är väl, så att säga, Sverige är neutralt, men ändå så har man väl den känslan att Sovjet är alltid de man är mer orolig för än NATO, eller? Ja, alltså det specifika egentligen med den sidan, det var ju när man flög där borta under kalla kriget, eller inte där borta, vi var ju aldrig över på något sätt, va? Men var man på tillräckligt hög höjd så upplevde man ju nästan deras kust liksom. Man satt ju och tittade ner och det kändes väldigt nära, va? Och man har hört talas om det, att ja, där nere på stränderna, där krattar man alla stränder varje kväll för att på morgonen se om det fanns några fotspår, om någon hade smitit ut eller in eller någonting i den stil. Så gick ju ryktena, va? Och det gjorde ju det att, menar, det, man kände ju liksom, aj, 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 det här är liksom, här får vi inte göra någonting som vi provocerar eller någonting. Och det var ju inget ovanligt när vi jobbade så långt bort att luftvärnsrobotar som var placerade på land låg och belyste oss, så man hörde dem i varnarsystemet som låg och sökte och låste på oss. Så vi visste ju att de har koll på oss och flyger vi fel så skulle det kunna bli något tråkigt. Var det så att, kommer, att om ni kommer in över gränsen så skjuter de? Eller var det, det vill man ju inte tro, men man kan aldrig vara säker. Och sen kan man också fundera på vem bestämmer var gränsen är. De har ju en radarbild och vi vet ju inte hur den är synkad med verkligheten. Och om jag flyger in och säger att säkert, nu är jag 100 meter från gränsen, om jag nu kunde vara så säker, så vet man ju inte om deras system var lika säkert. Så det blir ju alltid en gråzon när man är nära gränsen och den kan vara farlig. Händer det att du var rädd någon gång rent av? Nej, jag var aldrig rädd. Jag litade fullt ut på det jag höll på med och jag tyckte alltid att jag hade bra kontroll, så att jag var aldrig rädd. Den svenska filosofin på den här tiden var att sprida ut planen och landningsbanorna över stora områden så att fienden till exempel inte bara behövde släppa ett par bomber på F-13 för att förlama flyget här. Vanliga landsvägar skulle kunna användas som start- och landningsbanor och eftersom Viggen kunde bromsa genom att vända sin jetstråle framåt så var 500 meter allt som krävdes för att den skulle kunna landa i princip var som helst. Fåglarna kvittrar och det är jättelugnt. Det finns inte någonting som tyder på någon ofred eller någonting. Och plötsligt så kommer det över två flygplan. Och det börjar bli ett väldigt oväsen. Det rullar fram tankbil och det rullar fram bilar med vapen och massa saker. Det blir en jätterörelse där. Så de höll på då, de gjorde färdig flygplan på ungefär 10 minuter. Och varefter de här bilarna var klara med sin uppgift, då drog de sig undan. Och sen så, sista som brukade försvinna var tankningen, för den brukade ta lite längre tid än själva lastning av vapen och så vidare. Och sen så drog de här iväg och flygplan startade upp igen och försvann. På ungefär 10 minuter. Och då var det helt tyst och fåglarna kvittrade i skogen igen. De svenska vägbaserna var omgivna av många hemligheter och som pilot så gällde det ju att kanske inte berätta allt för mycket om exakt vad man gjorde på jobbet.
Men Jerry Posset hade också en mer offentlig sida. Dels var han uppvisningsflygare och dessutom blev han under en period hela flygvapnets ansikte utåt. Men det hände om man passerade i tunnelbanan i Stockholm till exempel, så var det ju jättebilder liksom. Man stod där själv då. Eller på såna här stora reklampelare på stan då. Jerry och en av hans vänner är för övrigt upphovsmän till vad som möjligen är en av världens första actionkameror. Han har ett VHS-kamerahus liggande bredvid stolen och sen några sinnrika uppfinningar som gör att han bara har en lins framför näsan. I framkant, oja, men inte helt okontroversiellt. Nej, och det gäller ju att rätt folk fick syn på det. Eller var med på det så att säga. Mm. För hade man frågat någon så att säga, som ansvarig för det, så hade det varit enklare för dem att säga nej än att ja, visst, det där kör vi på. Ändå, det var... Tänkte igenom det hela fullt ut och hur man skulle göra för om man skulle behöva skjuta ut sig och så vidare. Då. Så att alla de där grejerna hade man ju med sig i alla fall. Börjar man närma sig max antal G till exempel, och då fick man ju en typ av ton. Hade man låg fart och började komma upp i höga anfallsvinklar istället, ja, då hade man en andra typ av toner. Då, så att man kunde sitta och lyssna. Man satt och tittade ut på andra flygplan så att man slog sig mot. Men ändå kunde man ha litet grepp om ungefär var man låg. När det gällde uppvisning, då var det ju så. Då fick man ju markkollisionsvarning i princip i alla vertikala rörelser. Men det är de ljuden du hör i bakgrunden. Vi gjorde ju prov då med överljusflygning bland annat på låg höjd. Och vi hade ju möjlighet att flyga om att med 1450 km indikerad fart alltså på låg höjd. Alltså det är ju vinddraget man liksom känner då. Men det här gjorde ju att det var ett väldigt motstånd egentligen i luften i de farterna. Så vad jag kommer ihåg alltså när man släckte EBK:n. Alltså den inbromsningen tror jag inte ens man kan efterlikna med en bil om man står på bromsarna. För då hängde man liksom i selarna fram så här och gick nästan inte att hålla emot. Så. Men det nästan läbbigaste i de situationerna, vi höll på ner till 300 meter med Mach 1,2. Alltså maxfart på flygplanet. Det var ju fåglar. Jag menar, fåglar i de farterna, den går ju rätt genom hela flygplanet från nos till akter i princip. För det är såna enorma krafter. Vi hade en fågelkollision på divisionen där fågeln gick igenom frontrutan och passerade in i flygplanet. Och där resterna då slog sönder visiren på piloten. Så han fick in både i öron och i ögon, så han hade svårt att se och han hade väldigt svårt att höra. Plus att det blev väldigt mycket brusljud. Så då kan ju fågeln helt enkelt slå ihjäl piloten. Eller så är det väldigt svårt att ta sig hem med alla de här resterna som finns där inne då. Han kom hem och allting gick jättebra. På den tiden hade vi flyttfågelprognoser. Så i samband med väderbriefing och så vidare så drog meteorologen också flyttfågelprognoserna. Ungefär hur mycket fåglar som rörde sig och vilka banor de hade och så vidare. Det mesta av den förödelse som Viggen och dess vapen skapade var kontrollerad och tillkom under övningar. Men det var en gång som Viggen orsakade jätteskador. Utan att skjuta med kanonen, utan att avfyra robotar, utan att krascha, utan bara genom att den hänsynslösa urkraften från reaktionsmotor 8 utnyttjades till max. Vi var i en vinterbasering i Norrland där jag och en kollega skulle köra en luftstridsövning. Vi skulle köra manövrerande träning en mot en. Men innan vi skulle göra det skulle han visa hur det ser ut i målområdet för baspersonalen. När en spaning kommer på låg höjd, hög fart och passerar och tar en bild. Då när han svängde in så han vägen ner och rollade ut. Men då hade han tittat fel, då fick han se parallellvägen, den civila vägen. Då var han tvungen att svänga in, då fick han tända EBK:n, svänga in och sikta in på den taxivägen som vi stod på. Och så går det så fort nerför så han har ju EBK tänd och han accelererar så fort så han kommer upp mot ljudfart. Och det var ju inte meningen.
Det var som om det tog tag i mig. Jag hade ju isolerställ på mig och bara ryckte till i mig. Och jag fick en sån smäll i kroppen. Och sen efter det här då börjar man se vad som har hänt. Det var lite snö på träden. Då bara virvla snön ner så här. Och på mitt flygplan så landstegsluckorna, dunk, slog ner av sig själv. Huven öppnade sig av sig själv. Sen vände jag mig om. Då kom en buss åkans där med en precis perforerad ruta. Då hade rutan perforerats och kastat in i bussen. När jag kom in till divisionen i den här byggnaden, då stod dörren öppen, fönster stod öppna och sönderslagna. Och så tittade jag på gavlen på huset. Då var hela gavlen utdragen så här mycket. Man såg bara de här 8-tumsspiken. Det såg man in i huset. Då hade tryckvården slitit ut hela väggen. Från de här glasrutorna som hade gått sönder så stod glassplitter istuckna väggen, träväggen utifrån. Istuckna så här. Allt det här hände av den överljudsbangen som han råkar få när han passerar på låg höjd över basen. Vilka krafter? Ja, och det går inte att återskapa. Vi har ju försökt att göra detta. Vi har aldrig lyckats med det här igen. Så att det måste varit något väderfenomen tillsammans med någon, ja, något annat som vi inte riktigt vet. Men det här blev en väldigt annorlunda upplevelse. Så var det. Men om du stod precis där, dina trumhinnor tänker jag på. Ja, de klarade sig. Men ja, det var ju som ett, någon dynamitsmäll. En jätte, och framförallt den här trycket i kroppen. Ja, det var häftigt var det. Nu när Viggen har varit pensionerad i mer än 10 år så kan man ju tro att det är fritt fram för Jerry och Johan att berätta allt för er. Men det får de inte. Det finns frågor kring Viggen som ni inte kan få svar på. Varannat år så bytte man då programvara i. Då fick man nya faciliteter hela tiden i. Nya funktioner varannat år. Så att den utvecklas hela tiden ända fram till nedläggningen i princip. Och då kan man ju fundera på varför utvecklar man ända fram till nedläggningen. Jo, det var så här att så länge den fanns operativ på förband, då skulle det också finnas ingenjörer på Saab. Om någonting skulle hända, för att inte ställa dem i förtid så att säga. Men då skulle man också ha någonting att göra under tiden. Och då utvecklar man alltså nya funktioner med tanken för att det skulle kunna gå vidare in i JAS:en. Och det gör ju det att det finns fortfarande faktiskt hemliga saker i den där, så att JA37 är fortfarande hemligklassad. Ja, först så förstod man ju knappt lappen man fick hem. Och sen tänkte man att jag hade ju trots allt ett fast jobb och jag var rätt idrottsintresserad, så att jag spelade fotboll och det var egentligen det viktigaste i mitt liv just då. Men det insåg man ju då att den här chansen att bli stridspilot, den lär jag aldrig få fler gånger. Så att det var bara att släppa allt man höll på med och sen satsa fullt ut på det här jobbet. Och det är jag otroligt glad för att jag gjorde. Jag är lite grann till det, så jag lever ju nuet. Så att jag trivs bra nu också. Men självklart, från och till så tänker man ju tillbaka. Så det är otroligt roligt att träffa de här killarna man jobbar ihop med en gång i tiden. Det var ju liksom, och sen så kommer ju alla de här minnena upp igen och